Ja men hallå där hörni, välkomna tillbaka till en ny otrolig video. Ni ser att Olle är med oss. Olle, det är dags för en otrolig video, va? Det är det. Som ni vet har vi en tävling i Olle. Den som vinner flest videos under december är fucking kung. Om ni inte har sett Olles senaste video, den kanske kommer upp efter den här videon. Då blir det en spoiler, men jag lyckades reducera till 2-1. Olle leder med 2 och jag har vunnit en video. Men idag är det dags för att vinna min andra challenge. För idag, Olle, då kör vi en blindfolded World Cup challenge. Det gör vi. Väldigt, väldigt annorlunda. Ja, och den är, jag är riktigt spänd på den verkligen. Ja, jag med. Det är typ en pack and play nästan. Vårt uppdrag är att få varje World Cup-kort som har blivit släppt, som är totalt 6 stycken om jag räknat rätt, helt random på marknaden. Mm. Och sen ska vi bygga lag av det, spela match mot varandra. Hur känner du för det, Olle? Det ska bli väldigt, väldigt skoj. Det är ju väldigt roligt att mötas, är det ju. Men jag känner att det är dags för mig nu att steppa upp. Hörrni, ni får ta och lämna en like. Det är en till collab. Och skriv nedanför vilket lag ni är. Jag, hashtag Team Jonkan eller hashtag Team Olle. Hashtag Team Olof, det fixar ni. Och vet du vad? Jag håller för ögonen. Och jag söker där. Och du säger stopp när du vill från och med nu. Stopp! Det ska vi se. 3, 2, 1. Kerer, mittback. Han är bra faktiskt. 84 tempo. Han ser stabil ut. Väldigt billig är han också. Jag söker där. Och så kommer jag börja scrolla nu. Kom igen. Stopp. Och 3, 2, 1. Martinez! Aj! Han kostar 80 000 mynt och jag är så nära på att få Kerrer också, Olle. Martinez! Alltså, riktigt bra det där. Vet du vad? Nu är det dags för World Cup-berättelser. Där söker jag! Och jag ska ta och börja bläddra. Och där. Nu bläddrar jag. Stopp! Och det var tidig. Och vem har jag? Kjär har jag! Men det är bra för mig. Det är bra för mig. Det är bra för mig på kemin också. Ja, det är bra. Du har ju dessutom en anfallare. Syp. Som Kjär, alltså. Ja, exakt. Så det är nu jag vill ha Cavani. För jag har redan en mittback. Ja. Jag behöver visserligen en till. Där söker vi. Och nu börjar jag bläddra. Och vi väntar. Och vi väntar. Jag tror att du kommer få Majer, tror jag att du kommer få. Och vi säger stopp. 3, 2, 1. Witzel. Ja, men det är en annan position. Okej, då är det min tur då, eftersom att du börjar senast. Så, jag blundar och jag söker där. Och börjar jag bläddra. Okej, bra. Vägen till World Cup, vem ska du få? Nu kan du få typ Suarez någonting. Stopp! Ett Zielinski. Aj. Den är inte nice. Riktigt dassigt lag hos dig. Den är inte nice. Alltså jag hade hellre Mitrovic hade jag tagit alla dagar i veckan. Jag tar och håller för där, söker och börjar bläddra nu. Oj. Ja. Stopp! Snälla, ge mig någonting bra, någonting bra. 3, 2, 1, bang! Dris Mertens fick jag. Ja, men vad fan! Det är jättebra. Det är bra alltså. Det var bara Mertens och Mitrovic på min sida här. Släpp. Alltså vi har tagit hälften redan. Och nu är det dags för det sista vanliga kortet som inte är Hero och sådär. Och det är alltså mästerskapsdrömmar. Jag säger nu att jag vill ha typ Serge Gnabry eller någonting. Jag vet inte. Bra kort. Jag håller för ögonen, Olle. Ja. Och där söker jag. Nu kör vi. Yes, baby. Kom igen nu. Jag vill ha Bufall. Den vill jag ha. Han är snygg. Stopp! Och vi har Delaney. Dansk jävel. Ja, men han kan du få. Vet du vem du kommer få? Millik, för han finns. Millik var nära mig. Jag vill ha Bufall. Bläddra. Okej. Okay. Det här blir en lång nu. Det blir en lång. Det finns Katars Afif, Lukaku, Millik. Det finns många bra gubbar. Vi ska se Carvajal kanske har råd med. Och nu går vi förbi alla bra. Nu är det bara dåliga. Så du säger stopp. Sapp. Gnabry. Den tar jag. Offensiv gärna. Fygula. Okej, Jonki. Min tur, va? Det är din tur att börja. Si. Yes. Och det är alltså World Cup Heroes nu. Stämmer. Vi söker och vi bläddrar. Kom igen nu. En dålig. Ge dig Peter Crouch. Nej, fan. Stopp. 2. 1. Vet vad? Nä? Målvakt Campos. Jag tar den. Campos. Jag kommer så många långskott över honom yttersida. World Cup är för mig. Jag blundar där och söker.
Jag vill ha typ Jimmy Ljungberg, alltså, helt ärligt. Jag bläddrar nu. All right. Ljungberg, kom igen nu. Då kör vi oss en lång bar för att... Ja. Det ska bli skit. Eller Aljaber, jag vet inte. Jag har ingen... Stopp! Oh shit, jag är inte med. 3, 2, 1. Fattar du? Aj, campus. Sy! Ja, men det är bra, det är bra. Det är bra. Big boyen, World Cup-ikonen, som ni ser. Vi höjer också maxpriset till 200 000 mynt. Och som jag säger, vill ni ha det här en gång till med helt andra kort och högre budget, då får ni fan ta och lämna en like. Det blir... Olle, jag känner nu att jag vill ha en stabil mittfältare. Jag vet inte, en stabil mittfältare. Så jag tar och håller, jag drar ner mussan den här gången. Den såg jag igenom. Nu så. Och jag söker där. Och vad har jag? Jag bläddrar. Och vad har jag för ikon, Olle? Kom igen nu. Ge mig någon bra. Kom igen. Stopp. 3, 2, 1. Bah! Laudrup, en till dansk. Tre danska. 84 pace och 78 i skott. Men vet du vad? Jag hade tagit den alla dagar i veckan. För jag känner att jag behöver en offensiv spelare till. Jag vill gärna ha en anfallare. Alltså. Jag söker och jag bläddrar. Jag funderar på att köra en lång nu, alltså. Det finns sjukt dåliga. Vi ska se. Kör nu. Sista nu då. Shevchenko kanske du får. Stopp. Stopp. Laudrup. Laudrup. Snygg är han. Oh my god, snygg eller? En ifrån Shevchenko. Jag hade hellre tagit Shevchenko. Här har vi då min trupp just nu. 6 spelare och sjukt nog är hälften av dem danskar. Men ni ser Martinez och Merit och sånt som striker. Men lite på skolan att fylla. Hur ser ditt lag ut, Olle? Ja, det jag tycker det ser bra ut. Alla kommer in bra i laget, så att det ser fint ut. Men det kommer bli lite kämpigt med kemin. Men det kommer nog få vara mycket Tyskland och sådär. Ja, och det är just det som är grejen. Vad ska vi göra nu med 5 spelare som är kvar? Vi ska helt enkelt bygga helt valfritt och försöka få så hög kemi som möjligt. Det är det som är grejen. Och vi får helt enkelt se hur det fungerar. Så vi kommer tillbaka med helt fulländiga lag. Och där har vi då våra otroliga lag. Jag lyckas faktiskt få 31 kemi. Mycket tack vare den här dansken i Galatasaray heter det med, som heter Nelson. Victor Nelson. Och sen är jag Montiel, någon inform, Antekurkuglu, Gosens och Hernandez. Jag är nöjd med laget. Är du nöjd med ditt eller? Jag är faktiskt nöjd. Jag har Jean-Felix på topp. Carrasco, mästerskapsdrömmar, köpte jag till laget. Väldigt mycket Atletico Madrid, eftersom att Witzel spelar Atletico Madrid nu. Jag trodde ju visserligen han spelade i Dortmund, så att det skulle lösa sig lite med kemin till Gnabry, men så blev det inte. Sen så sen hade jag ju Zielinski, försökte få han på kemi, så jag köpte Kim Min-jae. Mästerskapsdrömmar också. Han kostar nästan 100 000 mynt. Fy fan. Men jag är ändå nöjd med laget. Ja, nice. Och det som är kvar nu är att vi spelar en match och ser om det blir 3-1 eller 2-2 i vår totala ställning. Nu är det dags. 154 IF mot Jonkan Elite, ditt lag då. Campus, såklart. Kim Min-jae. Det är ett bra lag alltså. Det är ett bra lag. Ett bra lag. Mycket bra lag. Då ska vi se hur det funkar då. Kan det, som sagt, kan jag utjämna till 2-2 eller kommer jag trycka från en gång till? Ni får skriva i kommentarerna. Vad ska det vara för straff och pris för den som vinner och förlorar? Hörrni, vad fan? Nu kör vi, Olle. Vinner du? Nej, det gör du inte. För jag vinner. Jo, det gör jag. Jag var inte med på den där. Ja, just, jag har den där dansken. Trutta dansken har jag där. Vad hette han? Jansen. I den stilen. Ja. Vad är jag för formationen? Så jag kommer inte ihåg. Nej. Bra, Pierre. Du vet att jag ska göra med Gidespin. Si. Nu då. Aj. Aj, det är aj. Underbart. Wonderful. Ny kille. Slip me. Amen. Ja då. Skickar den. Aj, jag fick inte med sig den. Det var inte där den skulle. Jo då, vi löser detta. Ja, men du och dina finter, bra. Det känns skönt att ha en som har 5-star skills på topp dock. Offside, va? Kom igen! Du driver. Bra, Campus! Campus! Shit, vad kort han är. Han är mini. Amen! Åh! Kom igen! Den leder tillbaka. Kom igen, nej!
Aj. Åh. Ja men, Nabry. Aj. Wee. Och så är det Nelson. Wee. Nelson. Aj. Kung, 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 kung. Jag petar, alltså jag måste fokusera mer. Jag kan inte göra så. Det är inte FIFA 22. Kom igen nu. Ah. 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 Aj, jag trodde den skulle gå förbi. Zielinski. Helvete. Åh, oh, aj. Ja, oh. Det... Den skulle tillbaks till Laudrup. Kör vi. Nu då, nej. Aj då. Kim in, aj. Amen. Han är ett berg. Han är kung, är han. Han är kung. Vem är kungen i djungeln? Jesus. Amen. Ja då. Men. Jag vet inte vad, nu ska man ranna. Nej, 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 nej. Åh? Amen. Laudrup. Laudrup! Oh. Kan... Oh. Nej, det är straff! Straff! Men va? För vad? Det är en jävla gratis straff. Nej, men... Jag tar den alla dagar i veckan dock, men jag vill ju gärna veta vad det var som hände. Det var, han var inte ens med i spelet längre. Vem fan är din straffskytt? Vem är det här? Nej, inte det Kerer i alla fall. Kerer. Det blir inget. Kom igen Carrasco. Nu, Campos, din midget. Si, si. Vad gör han? Vad gör han? Campos! Ah. Pang! Han ledde inte den. Det fixar han inte. Ful kille. Han fixar inte det. Du. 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 Vet du vad jag behöver det? Jag behöver det målet. Jag måste ändra i min inställning. Jag tror mina passningar är fel. Nu snackas. Nej, nej. Jag, på riktigt. Men det har inte varit så mycket. Vad fan är det? Sent ska det vara, så ska det vara. Vad var det som uppstod? Alltså jag vet inte, det måste vara slow motion på det här, för jag har ingen aning vad det var som hände. Varför blev straff? Aj, så är det Mertens. Kom igen nu gubbar! Nygan. Åh! Nej, inte till. Ja! Men, varför tar du sån tid? Vilken tackling, kung Nelson. Amen, ja. Kom igen. Nej. Kom igen. Sy! Ah, jag styr Campos, jag styr han. Jag såg det, jag vet att du alltid flyttar målvakten. Martinez! Sy! Satana, satana. Tygele. Kom igen nu, kom igen, okay. Kom igen. Ja. Ah. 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 Nej. Han är fusk. Nej. Aj, jag ger ytan. Aj! Ja då! Ut! Nej! Jag styr han! Jag styr han! Asså nej! Han är kung! Jävla Campos! Jag hatar det här. Alltså ditt lir. Kom igen! Nej, den är god. Amen! Campos är så kort! Kom igen! Nej, nu! Amen! Amen! Amen. Så ja. Bra. Alltså mitt... Svaga punkt är ju Nelson som mittback. Bra. Hallå. Aj. Amé. Så är jag. Är jag för stressad? Si. Nej. Si, aj. I don't know. Lägger den på långsammast på planen, gosens. Vågat. Gerr. Hermann Gessler. Amen. Ja då. Vad snabb han var då? Ja då. Ja då. Bra. Amen. Ja då, det är ett gratis mål igen. Det är ett gratis sorgliga mål. Men vad ska jag göra då? Aha. Vem var det? Var det Carrasco igen? Nej, Zielinski. Zielinski. Vilken jarra. Polacken. Så ja. Ah. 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 Ja, du gör bort det. Nej. Men det tar för lång tid. Gär. Sy. Nej. Sy. Kom igen! Stark! Vem var så stark? Ja. Ditt kräk. Kerer. Ja, det var du som lärde mig. Ta det lugnt! Åh! Amen! Det tar så lång tid! Nu kör vi! Laudrup, du har inte gjort ett skit, men nu är det dags!
Nu är det dags! Wanka. Nu är det dags! Aj. Nu är det... Varför nickar han? Det var sjukaste jag sett. Han passar på att nicka där. Ja, men... Ja. Ja, men... Nej! Ja! Billy! Bra! Men... Varför är det så seg? Kasko! Bra, Campos! Du får tillbaka bollen. Varför är han så seg på att passa bollen? Campos är hypernervös. Han är kung, är han. Ja, men... Hallå? Kör vi! Martinez! Nej. Si! Jadå! Jag kan inte göra mål. Han är ju bjässe är han. Nej, ja. Inte bjässe men... Si! Banka! Jag vågar inte passa hem. Campos. Campos. Si! Vilken jävla första halvlek. Hände saker hela tiden alltså. Fy fan. Campos. Han har räddat mig. Han är ett djur. Han är ett djur i målet. Ah shit, 7 skott och 5 skott. Fy fan vad vi matar. Kom igen nu! Det är kul alltså. Det är det. Kom igen nu gubbar. Alltså ingen Laudrup har varit bra för någon av oss. Nej, han är inte jättebra annat. Si? Ja, jag går bort mig. Si. Si? Amen. Alltså hur? Ja då. Amen! Kom igen! Skjut! Ja då! Kom igen, Campos! Fucking legend! Ja, det är där han. Nu. Aj, det... Nu! Tack. Det har varit mål. Helvete! Eller det hade det kanske inte varit. Campos är djur. Ska aldrig räkna ut honom. Oj, offside. Det måste varit på håret. Nej. Kör vi? Amen! Campos! Alltså, vad ska jag göra? Hallå? Campos. Han är otrolig. Nej. Kom igen! Nej! Nej! Nej. Jag lever... Jag lever farligt, kan man säga. Det var offside. Vad fan? Nu då. Nej, då. Nu då. Kom igen nu. Ja då. Kan jag få... Nej. Snygg. Vi är så nära. Pressa gubbar. Pressa. Helvete. Nu är han off. Kom igen. Gnabry, du måste vara snabb. Han har inte visat någonting. Bra. Gnabry bajs. Men det är 10 också, han är snabb alltså. Nej! Det där, nu lägger du av. Vad gör du? Wanka! Ja! Det funkade ju, Joran. Tack för tipset. Han är så... ingen går på Jean-Felix. Han är så kort. Han är bäst på spelet, är han. Han säljer jag inte. När jag har 13 lägen och så en sån här. Jaha, Campos. Det är klart han inte tar den. Jag tycker synd om han. Kom igen nu, gubbar! Kom igen nu! Campos räddar mig alltså. Men hörni, ringer ihop med varandra. Men ni måste hjälpa varandra här nu. Inte igen. Si? Ja, man kan inte lämna yta där alltså. Si? Ja, nu den då. Är god. Jag tror det ska bli tunnel där.
igen nu. Springer vi. Han är också snabb min gubbe, kom igen nu. Springer vi. Finess! Nej, nej. Åh, hade det där, då hade jag stängt av spelet. Si? Ja. Aldrig. Kör vi? Nej! Amen! Dansk jävel! Såja, vilken pass. Aj, du Lången. Slog den, du slog den. Målvakt, Campos, oh! Campos, Campos! Oh! Du är ju nervös. Kom igen nu! Åh! Nej. Nej! Åh! Nämen! Nej, jag lyckas inte. Åh, bort det. Bra, nej men alltså. Jag har tur! Jag har tur! Kom igen! Nej, jag måste ju chansa. Bra, Theo. Om den hade gått förbi. Kör vi. Håll nu i detta. Nej, men alltså, varför ställer du dig markerad? Kom igen! Nej! Ja! Campos! Alltså det... Nej, kom igen. Jag är desperat nu. Bästa målvakten jag har använt. Han är helt otrolig. Nu då? Nej. Nej. Gnabry, kom igen Gnabry. Ja, det är så mycket tid som går åt. Amen! Jaha! Kom igen! Nej, alltså, Jävla kul! Hallå, hallå. Nej, jag ska inte maska. Det blir inget. Bort! Då! Alltså, en till jävla hörn jävla. Nej, inspark. Kom igen nu. Två mål måste vi ha. Kom igen nu. Det spelar ingen roll hur mycket jag trycker på, för jag kan ändå inte göra mål. Nej, det är kamp att stoppa det ju. Nej. Kör vi! Ja, men Kerr! Kom igen! Amen! Han missar nicken! Nej. Ska han göra det? Ska han göra det? Ska han göra det? Snälla Laudrup! Ja, han måste ta saker i egna händer nu. Passa! Aj. Amen. Aj, den går inte fram. Amen. Nej. Amen, gör något dansk! Amen, byck med den! Så ja. Nej, det går inte. Och så den här jävla Nelson. Feta! Han har 70 pace. Helvete! Nelson! Upp med bollen! Och så blir den perfekt pass. Nej. Nej! Nej. Ja men. Hallå? Men. Amen! Aj, jag förlorade. Nej, det här vill sig inte. Jadå! Så är jag viktigt. 3-1. Det är Campos som räddar mig. Och det är Campos som gör att du förlorar. Det är så underbart. Det är helt otroligt alltså. Aj, fy fan. Jag hade sånt tryck. Första halvlek jättejämn, men andra halvlek hade sånt tryck. Du hade momentum. Du hade momentum. Jag hade hur mycket som helst i andra halvlek, men det ville sig inte. Campos är här för att stanna, det kan jag säga. Fan, vilka mål du gör. Aj, jag måste göra någonting drastiskt här. Du leder med, du har vunnit 3 av 4 videos. Ja. Nej, jag är bort med hörni. Kom ihåg att skriva ert lag. Hashtag Team Jonkan eller hashtag Team Olle i chatten. Nej, jag måste ta en riktig fundera hörni. Tack för att ni kollade på videon. Campos, han är kung för Olle, men sämst för mig. Han är kung. Det var väldigt roligt. Tack så mycket för detta. Ta hand om er allihopa. Ha det bra. Hejdå.